ska snurra en parkering eller? Nej, så kör jag bara. Ska lösa mig. Men herregud. Jag vet inte, går det inte att blåsa hela vägen där framme? Ja, just det. Ja, vi ska inte Mediamarkt. Ja, vi ska inte Mediamarkt. Jag tänkte på Netton, eller på Netton. Hon pratar i telefon.